Ja, då har vi hittat tillbaka till studion igen. Ganska snart efter det förra avsnittet släpptes ändå. Men det är för att vi har hittat en ny, rätt intressant studie. Men innan vi hoppar in i den. Martin, hur är läget? Jo, det är bra. Det är bra. Jo då. Det är fint. Mm. Det var ingen action, alltså inget tryck i bitarna på gymmet idag, men för min del i alla fall. Men jag har varit lite trött. Men du var också och tränade innan? Ja, gjorde jag. Körde lite mark med hook grip. Och ja, vad ska man säga om det? Jag lade till en liten twist i att jag upptäckte det liksom mitten av första setet, att jag var så jävla sliten efter att ha kört. Ja, alltså det sliter ju, alltså det här, mark sliter ju även när man kör liksom, även om man kör liksom kör du på en bra stång liksom och kör ett vanligt tufft markpass, så sliter du ju på händerna. Men när man kör hook grip så sliter det även väldigt mycket på, vad ska man säga, på insidan av tummen, va? Så du får en sån skidbacke liksom. Och den skidbacken, och även att jag ser att jag sliten, har liksom ställt till det lite så att jag får inte riktigt till greppet på vänstran. Mm. Så liksom det, jag märker det varje gång jag sätter ner den liksom på marken, va? Så fuckar det upp mitt grepp där, va? Så jag måste liksom koppla om, och jag är liksom extra mån om min vänstra arm för liksom mitt sena var jag för inte så länge sedan. Så jag resonerade som så att jag helt enkelt skippar den excentriska fasen, alltså jag bara släpper den, alltså i toppläget. Och så körde mina set så istället, och gjorde 3 på 270. Och det var liksom inga, alltså det var väldigt mycket skonsammare mot hur mina händer brukar vara efter ett markpass då, med, alltså där du även kör, där du sätter ner den. För det under den här excentriska fasen, alltså när du sänker vikten liksom, och särskilt även när du liksom ground impact, alltså när den slår emot marken, va? Det är ju något som du kanske kan liksom göra då emellanåt ifall du känner dig sliten eller så här. Mm, precis. Så har du liksom ytterligare ett verktyg. Ja, för det är knappast så liksom att alltså mina händer liksom behöver liksom jobba med. Eller alltså, för jag kör även lite greppträning vid sidan av dem. Och ja, man bara liksom sliter. Alltså, ja, det är liksom för vanligtvis, alltså den excentriska fasen ger ju också mest. Alltså rent den bidrar ju mest till träningseffekten du får, om man ska kunna kvantifiera det så, va? Men jag tänker även, för jag blir rätt sliten efter mina markdagar, så jag tänker vad fan, ja, men om man kör typ samma volym utan den excentriska fasen liksom, vad händer då? Då kanske, ja, men det kanske, jag vet inte, det kanske är så att fördelarna med det uppväger nackdelarna. Nackdelarna skulle ju då vara ett mindre träningsstimulus. Men det kanske gör det bättre återhämtning. Alltså det, alltså, jag menar, jag känner mig bra mycket fräschare efter det här markpasset än med det som var tidigare med liksom en 10 kilo lättare vikt. Så... Men är det just så i mark också? Liksom, jag känner ändå liksom att, alltså på vägen ner, man håller ju inte emot, man bara följer med stången. Ja, det är en bra poäng. Det är inte riktigt så att du... Nej, men du hänger ju liksom... Du bromsar ju det ändå. Jag släpper inte mina. Nej, jag släpper inte de här. Nej. Men jag dyker ju ner liksom med den, så att jag inte behöver hålla emot överhuvudtaget. Ja, men alltså, men det är klart att det är ett litet arbete. Men det är en jäkla skillnad mellan om du verkligen släpper dem. Sen så tror jag såklart inte att det handlar om att... Ja, men du vet, får man i... vad ska man säga? Alltså, i och med att du liksom kan belasta en muskel
med 40% mer än vad du kan i den koncentriska fasen, va? Så är det ju inte så att du... Det känns lättare. Ja, men samtidigt du har ju inte det maximala. Det är inte så att du belastar, att ryggen belastas även på samma, är exponerad för samma tension med den biten. Det är inte så att du lyfter när du liksom väger ner, va? Nej, just det. Det är inte så att du aktivt bromsar så 4 sekunder, va? Nej. Nej. Men ja, så, men det, precis, det är ju en faktor som man liksom får ta med beräkningen, såklart. Alltså, så då, ja, men vad fan, det är inte så att man har mycket att förlora på att testa, liksom. Nej, nej. Det är inte så att jag kommer att bli svagare, liksom. Nej, precis. Nej. Nej, nej, alltså då liksom, ja, återhämtningen lär ju vinna. Ja, precis. För jag har även märkt det nu med återhämtningen på, alltså, vet jag, känner av det så in i helvete i vänstern då. Ja, men alltså det är liksom som att det är vad ska man säga, systemiskt, alltså lite som att, ja, men du har övertränat dig på, vad ska man säga, knäböjen, ja, men då kan du liksom få det ont i armarna eller whatever. Det låter ju inte klokt, för tänker man, men det är inte armarna. Jo, men alltså, jag menar mer så här att det är kanske den systemiska stressen som skapar en, det skapar systemisk respons. Ja, det sker i hela kroppen. Ja, liksom. Ja. Precis. Jo, men så kan det ju vara. Det känner jag också ifall jag har haft ett markpass, till exempel. Så känner jag ju av hälsenan. Ja, och ja, det är liksom, det har ju blivit väldigt lite belastad. Och jag är ganska övertygad om att det har med... jag har även gjort sånt här DNA-test, så jag har kollat lite så. Ja, lite allt möjligt, va? Men... relaterat till detta då, vad gäller cytokiner, så har jag en, det är direkt relaterat då till muskelska, alltså det finns ett cytokin som heter tumornekros alfa, TNFA förkortas det, som är liksom väldigt aktivt just alltså efter träningen, va? Och så det är liksom, du får efter träning så får du en sån här cytokinkaskad, just alltså av proinflammatoriska cytokiner då, som tumornekros alfa, och även antiinflammatoriska cytokiner som interleukin 6 och 11 och 10. Ja, för du, precis, du ska ju dämpa inflammationen. Ja, precis, min balans där är lite rubbad, så att jag har liksom ett ganska proinflammatoriskt stadie i kroppen efter efter träningen. Och det stämmer ju liksom, jag menar, alltså jag har ju alltid upplevt att jag liksom blir, jag kan, det kan vara kombinationen av att jag kan liksom pressa mig ganska hårt och ha en proinflammatorisk liksom profil, va? Och vad fan var det jag tänkte komma med det, men ja, så det jag vill ha sagt är ju att kanske i mitt fall så kanske det är, kanske det är liksom att minimera just det här träningsverket, för det, jag märker ju det liksom, kan fucka det under en lång tid. Att det, om liksom fördelarna med det, alltså det har liksom, det finns en viss logik i att man skulle kunna minska kanske det prov, alltså för det, jag menar, skadan är ju liksom i relation till dosen. Ja. Så ja, i mitt fall kanske det vore lämpligt eller kanske fördelaktigt, jag vet inte. Ja, vi får ju se. Du får ju testa lite mötare, så får vi se var du hamnar någonstans. Ja, det kan man ju tänka. Ja. Ja. Ja, vad fan. Ja, nej, men det var det om min träning, kan man säga. Ja. Ja. Var det något mer du ville säga om det, mer än att du gjorde 3 set och gick hem? Nej, men jag försöker få ihop mitt lilla schema nu och passa med det här. Jag gör ju en liten extra grej i Sälroden en gång i veckan, så att jag måste börja liksom laborera om mitt program lite grann för att få det att passa in. Tillbaka till återhämtning då. För när jag körde Sälroden idag så var jag sliten så in i helvete. Men du skulle inte köra Sälrod i... Chopper Row.
Alltså lite lättare. Mm. Så, men även den var... den var... Ja, yeah. Så att okay. Det måste nog gå... Möblera om lite för att det funkar. Nej, men det är lite så va? I slutet av experimentet får man kanske lägga in en liten parentes om det där. Och så, att vi var tvungna. Ja, men det är ingen som har sagt att vi egentligen har börjat. Det här kan ju vara liksom en förperiod för att hitta formatet. Jaha, men, låter det så. Det har gått 3 veckor nu, jag kan lika gärna hålla på 8 veckor till. Ja. Nej, men så det är väl där jag är. Sen jag har varit lite seg med, så att jag vet inte fan om jag har något i kroppen eller vad det kan vara. Men, Ja, vanlig liksom precis 2 senaste dagarna. Nej, men vadå då? Nej, men allt ska fås ihop med liksom jobb och vardag och allt möjligt och sömn. Sen kan det vara gött att bara liksom vissa dagar, jag sticker hem igen. Ja, typ. Nej, men jag fick gjort det lilla jag skulle i alla fall, men sen var det fan inte mer alltså. Men jag gör ofta så att jag liksom går och sen bara känner på det. Liksom. Okay, sen kan jag göra liksom en repetition. Så tänker jag, nej. Men just i sälrodding kan man göra så. Alltså då vet du efter... Ja, men det känner ingenting till att försöka. Alltså om man ändå känner så. Ja, men det, alltså, du kanske ska testa så att du verifierar för dig själv också. Jo, men att du är där och provar. Det är ju lätt annars också. Ja, visst. Ibland har man känt sig skitkass och så har man gjort skitbra för sig. Så du kan ju bara veta genom att testa det. Ja. Ja. Så det kommer du inte undan. Nej, det tänker jag inte. Skitsamma. Ja. Nej, men så det är väl det om min lilla träningssituation. Det var inget mer spännande så just nu. Men vi har däremot någonting annat som är spännande. Men det är fan det spännande. Ska du inte berätta om den pollen du gjorde? Vilken poll? Med alla haters. Som inte trodde du skulle kunna låsa ut. Ja, du menar... Nej, men jag la ut en bild på mina stories. Och så ställde jag frågan eftersom jag skrev ut... Det var 160 kilo laddat på skivstången i bänk. Och så hade jag satt på gummiband som då drog av 50 kilo totalt i botten då. Så ställde jag bara upp en fråga för att se lite vad folk tycker eller tänker, liksom vad de har för åsikt. Och så frågade jag då om de tror att jag klarade utlåsningen eller inte. Varav det var 17 som svarade ja och så var det 5 som svarade nej. Och sen var ju grejen då att det här är ju inget jättetungt lyft. Mitt PB ligger på ungefär 130. Så att hålla en stång så att säga och sänka den på 160 kilo, det ska man ju liksom fixa va. Men den drar ju av så att det är ju bara 110 kilo i botten. Ja, visst. Så att egentligen så är det ju en ganska enkel grej. Det är en kort bit, du pressar 160. Ja, precis. Så att, men det var lite intressant i alla fall från den. Att det ändå är några som tror att det inte går. Och då är det ju liksom träningsmänniskor som följer mitt konto med. Så det... Ja, vi är lite besvikna på dem. Nej, men vad fan. Det är intressant att se hur folk resonerar och tänker i alla fall. Man får se en liten sån. Ja, okej. Ja. Så det var det jag tänkte. Det är ju sällan man failar där. Nej, precis. Alltså det här handlar kanske om att det börjar bli tungt de 2 sista centimetrarna kanske. Jag försöker tänka. Fan, ibland, men det har hänt, någon gång har det hänt att man typ har missat den där jävla... precis. Missat den har den sista haken där. Innan man lägger upp den. Så de bara... Jag åkt ner på andra våningen. Ja, precis. Men skitsamma. Detaljer. Ja, vi kan prata om en mycket roligare studie istället. Kan man. Det är faktiskt en väldigt bra studie som heter Effect of Pause versus Rebound Techniques on Neuromuscular and Functional Performance after a prolonged Velocity-Based Training. Ja, och här har man alltså tittat på... Här har man helt enkelt satt 2 grupper av män på 1 program. Som består av ganska traditionellt upplagd av flera
alltså 4x5, de hade 5x4, så lite, ja. Vi snackar alltså i den storleksordningen, va? Ett antal set med repetitioner mellan 6 och kanske 4. 4 och 8, 6, ja. Och för att bestämma då vilka vikter personerna ska köra med, så har man använt sig av velocitet. Velocitet, va? Och det är helt enkelt i detta fallet då, i det som kallas velocitetsbaserad träning. Då innebär det helt enkelt att man mäter, man låter hastigheten avgöra lite vad man ska träna, va? Och velocitet fungerar, och det fungerar då så här, så att till exempel då som i knäböj, så när stången rör sig långsammare än ungefär 0,3 sekundmeter, vad säger man så? Ja, sekundmeter, ja. Ja. Meter i sekund. Ja, precis. Mm. Alltså då, där failar, alltså om ska man säga medelvärdet, eller när du hamnar under 0,3, alltså när det rör sig så långsamt, då failar folk. Och då har man, det här har man alltså fått fram genom att liksom göra mätningar på hundratals, kanske tusentals till och med individer. Va? Vi kan ju hänvisa tillbaka till vårt första avsnitt som handlar just om velocitet och hur man arbetar med det. Ja, precis. Mm. Ja, då kan man lyssna mer där om man är intresserad av exakt precis. Hur det fungerar. Men om vi nu pratar specifikt då till knäböj, va? Så har man, om vi säger att man failar vid 0,3, då kan man få en uppfattning ungefär hur hårt man kör om man håller 0,6 sekundmeters hastighet. Då är det inte, då rör du dig liksom i kring, ja, runt 70%. Jag skulle säga precis, ja, precis. 70%. Mm. Ja. Och här får vi då lägga in en liten korrigering. Det ska snarare vara runt 80-85% man ligger på i det här fallet. Så har man liksom då kört det här i 10 veckor och utvärderat resultatet. Men det man har utvärderat, det är liksom den lilla skillnaden som råder mellan de här, eller i det här programmet, va. Fast det blir ju två specifika program, för man kör ju faktiskt knäböj antingen traditionellt så som man gör en rebound, så att säga, så att du får användning av den här liksom stretchreflexen när du vänder i bottenläget, va? Och i den andra gruppen har man helt enkelt tagit bort den här rebound. Ja, precis, genom att helt enkelt göra dem från med paus, alltså man har börjat sittandes, va, helt enkelt. Och så då har man då gjort allt precis helt identiskt, med den lilla skillnaden att ena gruppen startar från ett dött läge och den andra gruppen kör med, de får använda den här stretchreflexen. Och efter den perioden på 10 veckor så har man fått ut, så har man i detta fallet, och det bör man säga också, det kanske vi inte har, som, ska vi inte gå in på för mycket detaljer, men alltså det här är en väldigt väl genomförd, genomtänkt, proffsigt, välgjord. Alltså mer eller mindre en perfekt studie, måste jag säga. Det är ju faktiskt den bästa, alltså bästa studien jag har haft att göra med på väldigt länge, om man säger så. Ja, men ingenting var vagt. Nej, det var alltså, liksom, det var, man märker att det här är liksom folk som vet vad de håller på med. Och såklart är det inte Schoenfeldt och hans gäng, såklart. Alltså det är inte Erik Helm som har gjort denna, va? Utan det är faktiskt ett par forskare från Madrid. Det är inga jag känner igen så direkt på namnen, men jag har själv varit i kontakt med en forskare, eller Madrid, vad fan säger jag? Jag tror
alltså Spanien, för nu vet jag inte. Spanien, spanska forskare. Och jag själv liksom pratat, det är en kille där ifrån som heter Garcia Ramos, som också har liksom författat många, många artiklar just på inom velocitet och velocitetsbaserad träning. Så har jag haft en del kontakt med då jag gjorde RIS. Jag hade jag skulle ha reda på om han använde sig av en sälrudd, alltså där man, alltså som var fri, som, ja precis, benen var fast, ja precis, och en fri, jag kommer ihåg, ja, i det ärendet. Och de är, alltså de är väldigt duktiga där, va. Så bara så de här sitter några publiken och tror att är det inte könofilter räknas det liksom inte, va? Nej, för den pajasen, han kan väl lämna lite. Men i alla fall, jo, i den här väldigt väl genomförda studien så har man också fått ut väldigt intressanta resultat, eller kan säga pålitliga resultat som är liksom välgrundade i liksom teori och verklighet. För, förutom då själva träningen och träningsprogrammet, så har man ju även liksom testat olika parametrar som vertikalhopp och wingate-test och sprint. 10 meter och 20 meter sprint. Ja, ja precis. Så man har även utvärderat, ska man säga, mer atletiska parametrar än bara tittat på, ja, men vem fick mest gains. Va? Mm. Och då ser man här då att de som har kört pausböj, de har fått signifikant bättre resultat på bland annat counter movement jump, alltså vertikalhopp och wingate. Nej, vänta nu. Ja, nu sitter jag och tittar på fel. Ja, det var rainbound-gruppen som fick bättre på de två. Ja, precis. Mm. Och det är lite vad man kan tänka. Alltså, om du tänker, försöker tänka i något alltså sportspecifikt syfte, va? Så har du ju mer, så är det ju mer det som tränas. Mm. Ja, men det är mer alltså, det är en explosiv fas, exactly. det it makes sense, det är logiskt. Precis. Man kan förvänta sig resultatet, men när man har en sån här välgjord studie så är det liksom glädjande att känna att det blir bekräftat på ett vettigt sätt med. Så nej, absolut. Och sen de som körde pausböj, de fick ju då istället, vilket är lite oväntat kanske, men de fick ju också bättre resultat i den vanliga knäböjen. Ja, men nu vänta, nu går du alldeles för långt. Nu hoppar du ju. Jag tänkte prata lite om just varför även liksom paus. För pausgruppen fick även bättre resultat i Wingate-testet. Har du någon teori om varför? Alltså Wingate, de som sprintarna, eller? Nej, alltså ett wingate-test är på cykel. Ja, okej, ja, just det. Pausböjen fick bättre resultat i det testet. Ja, det... Ja, men precis, men då går vi kanske högre ansträngning under längre tid. Ja, alltså precis. För det för just liksom bara, jag tror att den parametern, det är ett resultat av själva det vi ser på träningssidan. Där man helt, där ser man att alltså pausböjen, de förbättrade ju även sin vanliga böj mer än vad de som körde, alltså körde böj, så det, och det är ganska talande för att de får liksom högre träningseffekt. Ja, de har en högre träningseffekt helt enkelt. Och jag menar, det kan ju ta liksom 50 eller 100 kilo eller vad du nu liksom kör med, och så gör liksom 3x10 eller vad du nu ska göra med båda liksom, och se vilket som är jobbigast. Så det är liksom inte så svårt. Och det pratar man här i diskussionen, pratar man ju om att man spenderar, utan den här den här stretchreflexen, så börjar du liksom spendera den högre del av tiden i det man kallar alltså sticking region. Eller, ja, där liksom den mest utmanande där liksom du får mest, där liksom, där time under tension, om man ska uttrycka det så,
är liksom mest värd i form av en träningseffekt. Va? Mm. Alltså, du gör den ju jobbigare. Va? Mm. Det är så, jag vet att du gillar pinböj också. Liksom, och det är också ett... Det är en pausböj. Det ställs ännu högre krav i pinböjen på ett sätt. Men å andra sidan så lägger du ju stången på pinnarna i botten. Men, ja, men den tycker jag är jättebra. Men det handlar mer om teknik och anspänning. Mm. Det är mycket därför jag använder den i mina program. Ja, den är jobbig. Det är den. Så att, och det blir ju då också, som i pausböjen, en väldigt hög träningseffekt. Mm. Så... Det, jag kom faktiskt på att tänka på en sak här nu. Det, kan det vara så att din pinböj är så nära din vanliga böj på grund av att du ändå aldrig brukar liksom dra fördel av... Du brukar inte... göra någon sån här bidrag, dra fördel av den här stretchreflexen? Alltså jag böjer väl ganska långsamt i min vanliga böj, men det har jag ju inte alltid gjort, och det har ju sabbat mycket för min böj och studsa runt, för jag har ju inte haft tillräckligt bra teknik, alltså som det var. Nej. Men just pinböjen tvingar mig att göra det med bra teknik, och sen när jag har gått ut och kört, för jag har ju bara kört all min träning med pinböj, men sen när jag har gått ut och maxat i vanlig böj, och när jag låg på 170 i pinböjen så gick jag ut och böjde 180. Så att om det är någonting som man får av stretchreflexen, att det inte är en paus, alltså det kan man ju diskutera och vrida och vända på, men träningseffekten finns ju där fortfarande liksom. Det vet jag, men jag bara undrar varför, för vanligtvis så brukar ju pinböj, då brukar man säga att det ska vara 60% eller sånt. Du börjar på 60%. Alltså runt 60% brukar du sätta någon som bara har gjort vanliga knäböj och sen ska gå in och pinböja. Och det är för att man är inte stark i det läget från början, så jobbar man sig uppåt. Men i mitt fall så handlar det om ungefär 10 kilo på maxstyrkan. Det var det. Men som sagt... De diskuterar ju också resultaten här i diskussionen, och som jag pratade om innan så fick man ju, ja, alltså, och det bör också nämnas att eftersom här i studien så man använder sig av velocitet av att mäta själva träningsvikten, va? Så ser man ju att, och detta var kanske svar på min fråga faktiskt, för att de fick ju bättre neuromuskulär anpassning i pausgruppen trots att de använde 12%, alltså lägre vikt. Och där säger man att den kanske skillnaden är, alltså det kanske inte är mer än, fast nu pratar vi om pinböj i det fallet. För jag tänker liksom skillnaden mellan pausade böj och alltså vanliga böj, ja men den ligger ju där kring 12%. Alltså du får liksom ofta dra av en 10-15 kilo om du ska köra. Jag kan tänka mig att det är något liknande. Ja. Pinböjen känns lite värre, men det är ju en upplevelse. Men det är också någonting i början, för man vänjer sig. Det är också liksom en vanesak. Alltså som ganska tydligt just i pausade böj. Mm. Ja. Ja. Så pausade böj och pausade liksom olika former av andra övningar där man liksom kan pausa och eliminera den här stretchreflexens effekt på prestationen, där man helt enkelt kan göra det jobbigare för sig. Alltså det är ju, i detta fallet då, så är det ju så har du ju liksom ett är det ju vettigt att bedriva som forskning för att men folk ska kunna liksom, för att inom när man ska liksom få folk att styrketräna, du vet, och vi ska få vara äldre, så du vet, de ska börja, men du vet, och det är bland annat därför du har blood flow, alltså okklusionsträning liksom, att du ska liksom använda mindre vikt och liksom få ut samma liksom likartad träningseffekt. Nu får du ju inte det med
okklusionsträning. Du får ju samma styrka. Va? Men om man liksom här kan få liksom bättre resultat med mindre vikt. Alltså det är... Här får vi ju för en gångs skull en ordentlig studie som visar att ja, men till exempel pausböj kan vara en jättebra idé för att ha med din träning. Ja. För att det verkar funka väldigt bra. Alltså, ja, ja, men det är lite som man hade kunnat tänka sig det här om allting i en perfekt värld där studier görs så här bra. Va? Så jag menar, resultaten är ju på något sätt tillfredsställande. Oerhört tillfredsställande faktiskt. Ja. Alltså där man liksom ser att ja, men det här är... För det är liksom verkligen sådär att det är värt så mycket. Ja, men då tänker man, ja, men det är ungefär också så många procent jobbigare. Där har vi ju liksom, vi har ju diskuterat det lite innan, men just det här med återhämtningen. Ja. Hur påverkas återhämtningen om du jämför? Så eftersom du får en större träningseffekt så bör man också teoretiskt se att återhämtningen bör ta lite längre tid. Ja, precis. Och det är ju någonting... Särskilt alltså, det där är nog ingenting folk sådär gemene man behöver kanske oroa sig för, men alltså styrkelyftar alla på mitt gym har ju säga det alltså, folk som liksom är dedikerade får ju liksom, alltså folk som blir intresserade, alltså folk som lyssnar på denna podden får ju liksom, det är ju den demografin vi pratar om. Där får man ju tänka till innan. Man kan ju liksom inte bara lägga över nu ska vi göra det i pauset. Liksom. Det blir ingen bra idé. Nej, precis. Man behöver fortfarande ha lite sunt förnuft med i bilden. Ja, precis. Är det rimligt? Ja. Nej, men alltså alltid att då blir det liksom 12% jobbigare att återhämta sig för liksom. Ja, precis. Alltså det är... Visst är det så. Ja, men om jag tar pinböjen så om jag ska vara helt uppriktig så... Jag kan inte säga att jag har upplevt att det var jobbigare att återhämta sig från pinböjen än från när jag körde vanlig knäböj. Men å andra sidan så körde jag ju mer hög volym innan. Det var ju mer... Alltså 6, 8 och 10 i början då. Sen har jag ju liksom sänkt och gjort massa sätt istället liksom, och färre reps. Så det är svårt för mig att dra en slutsats utifrån mina erfarenheter tyvärr. Men det kan man säkert ta reda på. Ja. All right. Var det allt vi ville säga om den här studien? Jag tror nästan det, va? Ja, vi har nog sagt allt som kan sägas om detta lilla mästerverk. Ja. Nej, men det var kul med lite alltså någonting positivt för en skull. Det var kul med lite liksom solsken och... Jag har sällan hört en så positiv Martin när jag fick den här studien skickad till mig. Så jag är hård men rättvis. Alltså, så är det. Ja. Nej, vi får hoppas att det dyker upp fler sådana här i framtiden. Yes. Vi stänger ner för idag och så ses vi nästa gång. Yes. Ja. Tjabba, tjabba. Hej.